Enligt läroplanen ska alla elever få information om mångfald om kön. Men hur kan vi göra det i praktiken? Här kommer våra bästa tips för hur du som lärare kan ta könsmångfald i beaktande och stödja elevernas identitetsbyggande. Vi tycker att dessa tips gynnar alla i skolan. På en bred väg kan alla gå. Det första tipset. Dina elever och kollegor har självbestämmande rätt vad gäller definitionen av ens eget kön. Därför är det viktigt att alltid använda det namn och pronomen som personen själv önskar att används, även om det inte stämmer överens med det juridiska könet eller namnet. Ett sätt att göra detta konkret är att göra en pronomenrunda där alla kan berätta sitt pronomen. Det andra tipset. Fundera på hur du delar in elever i grupper. Brukar du, som många andra, dela in eleverna i grupper enligt kön? En eller flera av dina elever kan vara icke-binära trots att du som lärare inte vet det. Om du delar eleverna i flick- och pojkgrupper osynliggör du de icke-binära eleverna. Använd istället andra sätt att dela in elever i grupper, till exempel slumpgenerator. Utgå alltid från att mångfald finns i klassrummet. Det tredje tipset. Var öppen för att lära dig nytt och att be om ursäkt vid behov. Det finns mycket information om könsmångfald och nu sådan dyker upp hela tiden. För att skapa en skola där alla elever får vara sig själva så måste vi vara på kartan gällande könsmångfald och normer om kön. Prata om dessa teman med både kollegor och elever för att öka kunskapen hos alla. Ibland gör vi såklart misstag, även om vi menar väl. Men då är det viktigast att be om ursäkt.